broken wing. It didn't last a spring. You shoved me out before the nest was cold. I couldn't fly, but God, I tried. I hit the ground and I was on my own. Välkomna till en ny liten vlogg hemma från gården. Det har ju blivit ett par sådana vloggar här nu faktiskt. Och det beror på, vi var ju i Grekland på ett bröllop. En kompis till mig gifte sig. Fantastisk upplevelse kan jag säga. Det var helt magiskt. Men på söndagen, vi hade våra grannar då som passade vår hund. Och på söndagen så blev hon huggormsbiten. Och vi skulle ju åka hem på måndagen då. Så hon hamnade på Helsingborgs djursjukhus. Olyckligt. Men och blev riktigt illa däran faktiskt. Hon fick hjärtpåverkan. Det är inte alla hundar som får, men hon fick det. Och blev sämre och sämre, och veterinären hade skickat och bett mig ringa upp då. När jag inte hade telefonen igång på planet. Så att jag ringde dem och då undrade de om ville ge dem serum. Det ger de inte i första läget. De flesta brukar klara sig utan. Men hon var så illa däran och kurvan gick åt fel håll. Så att vi valde att ge henne serum. Och så blev hon bättre och bättre. Men det slog ut magen. Fortfarande lite hjärtpåverkan. Så att nu är det rast vila i 4 veckor. Så därför blir det inte så mycket husbil för oss just nu, tyvärr. Men vi har bokat My Campfires träff uppe i Norrhult, Norrsunda, 3-5 juli. Så dit ska vi. Då är hon förhoppningsvis riktigt på benen igen. Men hon är mycket, mycket peggare och i princip helt återställd. Men vi ska på återbesök nu på onsdag. Ska de ta nya blodprover och nya EKG och så. Så idag är det söndag. Så vi har ju köpt en ny leksak också. Vi har ju köpt en elektrisk pizzaugn. Så därför ska vi baka lite pizza idag. Så här har jag gjort 2 degar. De gjorde jag igår. Den stora degen, så har jag bollat dem idag. Och nu har de fått stå här och jäsa till sig. De ser riktigt, riktigt fina ut. Så det är tanken. Att vi ska äta god hemmalagad pizza. Och vi har provat ugnen en gång innan. Och det blev fantastiskt bra. Det är en jädra skillnad än att baka det i en vanlig ugn. Även om det också går naturligtvis. Så att nu ska jag bara se till så den blir riktigt varm. Och sen mäta temperaturen på stenen. Och så drar vi igång det här. Då har vi första bakad och klar. Det här är napolitanskt bakade vi idag. Men det är som Anne säger, bakar man hemma så får man ha vad man vill på. Och det har vi här. Det här är inte normala ingredienser på napolitansk pizza kan jag säga. Jag har räkor och musslor och lite chili. Och sen har jag mozzarella och parmesan. Jag ska visa hur den blev. Här har vi den. Tycker faktiskt den blir väldigt bra. Ja, så nu håller Anne på att baka sin. Får vi se hur den blir sen. Resultatet återkommer jag med. Ja, Annes blev lite liten. Hon fick inte ut degen riktigt, men skitsamma. Det smakar säkert lika gott ändå. Ja, så nu ska vi äta lite pizza och njuta av den. Så får vi se vad som händer. Det händer väl inte mycket mer idag kan jag tänka mig. Det är söndag kväll.
Välkomna till en ny dag på gården. Tidigare så är vi hemma på grund av att vi har en hund som är lite konvalescent. Men imorgon ska vi till veterinären som jag sa. För kontroll och nya prover. Ja, lite tråkigt, men det kunde ju slutat mycket, mycket värre. Det kunde ju faktiskt slutat i att vi inte hade någon hund. Men det har vi och hon börjar pegna till riktigt ordentligt. Så det är vi glada för. Jag tänkte jag kunde uppdatera lite. Det är ju länge sedan jag filmade våra plantor som vi planterade i en tidigare video. Nu har vi dem i växthuset. Här har vi lite tomater, chili och paprika. Gurkorna har tagit sig fint. Köpte också en basilika bara för att jag skulle ha till en pizza. Så köpte jag det på Ica och så planterade jag om den och den trivs verkligen här ute kan jag säga. Sen har vi även på denna sidan har vi också tomater. Och ett par gurkor. De har tagit sig riktigt bra här inne i växthuset. Sen har vi ju sån här självbevattning som ni ser där lägger en svart droppslang. Så det flyter på riktigt bra med våra små plantor. Men det är en bra bit till det är skörd. Det kan jag ju dessutom visa lite. Det har jag inte heller visat på länge. Vi kläckte ju fram kycklingar också i en tidigare video. De har ju vuxit och blivit lite större. Faktiskt. Går vi in och fladdrade lite här för det är LED-belysning. Jag ska bara tända här kanske. Ja, det var inte den. Vi skiter i det. Vi kan filma ändå. Här har vi dem. Små liven höll jag på att säga, men de är inte så jädra små längre. De är rätt så stora. Vi har inte kollat hur mycket tuppar och hönor det är. Det får vi se när de börjar gala. Så får man reda på vilket som är vilket. Ja, en liten uppdatering från det. Idag på schemat så ska vi först av allt unboxa en paket som jag fick igår. Jag har ju en sån här robotklippare med motion. Luba Mini AVD. Och då har jag köpt ett garage till den. Och det är den rackaren som står här ute. Öppna dörren. Den är det som ska få ett garage. Så slipper den att stå ute. Det har ju regnat rätt bra här i några dagar nu. Kan man skydda den så gott man kan, även om den tål vatten, det är ju inte det. Men det är ju ändå bättre naturligtvis. Om den får lite tak över huvudet. Så det är väl det jag ger mig på nu. Och sen ska vi börja skrapa fönsterna på vårt gästhus. Och jag kanske ser lite röd ut om ögonen här, men jag har fått en ögoninfektion i bägge ögonen. Så nu har jag tvättat dem med koksaltlösning och smort lite får vi se om det blir bättre. Det har varit jobbigt ett par dagar här nu faktiskt. Ja, men vi drar igång med dagens sysslor. Ja, då har vi börjat att packa upp den här lilla saken. Ska vi se. Hur ska vi ha denna nu? Den ska vara så. Ska man ju in de här rören också. Det är ju fördel. Så. Så. Så ska de in där.
kom den. Nu ska de i hål här nere. Där kom de. Så spänner vi dem i en fantastiskt smidigt garage det här. Jag har ju satt ihop ett sedan tidigare som sagt. Så. Perfekt. Ja. Ska vi bara ut och skruva fast det vid gräsklipparen. Den står ju på laddning nu så det blir perfekt att göra det nu. För då vet jag exakt var gräsklipparen står när den pausar och laddar. Då var den monterad. Det är lite gropigt här. Hönsen är ju att speka precis in till ladugårdsväggen så det är lite svårt att fästa. Det drar inte jättebra med de här markskruvarna som är till. Det är ju bara sådana plastskruvar, de är inte speciellt långa men här står han bra. Nu får han lite skydd i väderleken. Ja. Så nu ska vi plocka fram skraporna och varmluftspistol och lite sånt. Så ska vi gå på och skrapa rutorna på, eller karmarna, fönsterbågarna på gästhuset. Ja, men nu måste vi plocka fram lite grejer först. Ja, där nere går frun med röjsågen. Hon ska ta alla de här bräket som är i hästhagen här. Hon har börjat med det nu. Hästarna äter ju inte det. Så hästarna går upp i vinterhagen just nu. Men nu ska jag börja skrapa rutor och hämta lite grejer ute i pumphuset. Då var älsklingen klar med denna delen. Där alla bräkerna var. Har hon slagit det. Fint som fanken. Nu är hon där borta. Nu håller hon på. Nu ska hon slå lite smörblommor. För det är inte speciellt bra för hästar. Men vi såg en rolig grej här faktiskt. Vi fick en liten fläderbuske av våra danska vänner. För det är nog 6 år sedan vi satte den och vi har inte sett den. Och nu helt plötsligt så bara växer den upp här. Titta vad fläderblommor det blir på denna lilla buske. Den är inte mer drygt 1 meter hög. Och det kommer massvis med fläder. Det är första året den ger fläder faktiskt. Det var lite kul. Det ska bli väldigt så att det blir lite flädersaft tror jag. Med bestämdhet går jag under de här trådarna, eltrådarna. Vi har ingen el på det så det är ingen fara. Och lille Skalman han går här, eller vad man ska kalla han. Klipper så fint. Det blir jättefint. Alltså det är ju Guds uppfinning det här med robotgräsklippare. Och framförallt sen jag köpte de här 2 stycken fyrhjulsdrivna Luba Mini LiDAR. Så man inte behöver en massa jävla kabel och skit. För de klipper så jädra bra. Ja. Jag håller på med mina fönster. Jag ska visa lite sen men det är mycket jobb och mycket pill. Och jag vill ogärna. Jag pillar ju bort all gammal shit. Och färg naturligtvis. Men shitet är ju det värsta. Det är risk att man spräcker rutan så fort man bräcker lite. Och det försöker jag undvika. Så jag bara kan shitta om dem. Det hade varit mycket enklare än att byta glas. Så att det är lite pill. Så det tar lite tid. Men jag är ju pensionär så jag har ju all tid i världen faktiskt. Kan man tro. Men man har mycket att göra som pensionär kan jag säga. Det är som många har sagt till mig innan att jag förstod inte hur jag hann att jobba. Och det har man ju bara skrattat åt. Men nu när man själv är där så inser man faktiskt att det är faktiskt så.
Man har grejer hela tiden. Men nu ska jag hämta en liten sopborste här inne i verkstaden. Och så ska jag upp och fortsätta pilla kitt och skrapa fönsterbågar. Ja, här är ju då mitt problem ska jag inte säga. Mitt projekt är det. Och det är ju att försöka få bort allt löst. Och framförallt kittet. Det är inte utan att spräcka rutan då som jag säger. Och det är inte alldeles enkelt. Det som sitter riktigt löst är ju inga problem. Där kom minsta lilla man pillar, vet du. Så. Det är så man vill ha det. Så vill man ha det. Det är perfekt. Och så får jag kitta om alltihopa där. Det är jag mycket tryggare med än att det bara lossnar en liten bit. Och det har det gjort här. Här är en del som jag sitter väldigt hårt. Och det är frågan om man ska försöka och... Ja, där kom det. Så. Fick jag bort den också. Det är mycket bättre. För då vet jag att jag har nykittade fönster. Men en del sitter vansinnigt hårt. Och då är frågan, ska man pilla bort det? Eller ska man bara behålla det? Den sitter så hårt så jag tror fanken jag behåller den. Ja, men då är den rutan är färdigskrapad. Så nu tar vi den och sen har vi 4 till på denna. Det värsta är att jag har 4 fönster till sen. Men som sagt, jag är ju pensionär. Jag har all tid i världen. Kan man tro. Men vi får väl leva efter det, förhoppningarna. Så att jag fortsätter. Det är inte så mycket att se när jag pillar kitt och skrapar färg. Så att jag kan väl återkomma när jag har gjort det jag ska göra för dagen. Det börjar närma sig kvällen så att det blir nog inte jättemycket mer. Sen ska vi laga mat och vi ska ha det lite gott ikväll. Vi behöver inte jobba dygnet runt när man är hemma hela tiden. Så gör vi. Vi återkommer när jag är färdig för dagen. Ja, då har jag gett upp skrapningen för idag. Så skulle jag stå här vid Anna och gjort en ny avstängning här. Då skulle jag stå här om hästarna kommer och de kommer här nu då. Så att inte de springer ut här då. För de brukar springa ut här nere i hagarna där. Och så är de inte beredda på kanske att det är avstängt här nu då. Så, men det var inte så farligt. Det blev lite trav. Men det blev inte mycket mer än så. Så nu går de här och äter. Där har vi Hammi. Och den brune är Frenja. Nu kom de ut och fick lite nytt gräs. Och frun har ju slagit som jag visade innan där. Så nu har de denna lilla hagen här. Längs med det staketet här. Och så går det där nere och så går det där upp. Det är bara en liten plutt här. Men då trivs de. Nu får de lite nytt gräs. Och där kommer frun. Ja, det blev inte så allvarligt. Så nu ger vi upp jobbet för idag. Så ska vi gå in och börja fixa lite middag. Och det blir nog inte mycket mer gjort idag som sagt. Så syns vi när vi drar igång nästa projekt. Och det blir imorgon. Då ska jag fortsätta med min skrapning av fönster. Så det blir gott.